Så, syskon, den senaste predikan så avslutade vi kapitel 10 i Johannes evangeliet, då vi berörde faktiskt lite svårare verser i Jesus dialog med judarna. Jesus slutsats var dock att om man trodde på hans mirakel, då skulle man inse att han är i Fadern och Fadern är i honom. Hans mirakel är verkligen unika eftersom han gör Faderns gärningar. Han gör det Fadern gör, för han och Fadern är ett. Man kan faktiskt se att kapitel 10 i Johannes evangeliet, det är en slags höjdpunkt. Det är där Jesus avslutar sin offentliga, officiella lära om hans gudom. Kapitel 11 blir också en höjdpunkt, då Jesus kommer börja avsluta sin offentliga, officiella mirakel om hans gudom. Och det är då Lazarus kommer uppväckas från de döda. Så i kapitel 10 så är det höjdpunkten av Kristi lära om hans gudom. I kapitel 11 så är det höjdpunkten av hans mirakel som visar hans gudom. Efter kapitel 11 kommer det ske ett skifte i Johannes evangeliet. Han förändrar sin stil, någonting förändras. Det är inte längre saker som vi ser Jesus aktivt göra. Det är lite mer vad som görs mot honom som kommer beskriva vem han är. Jag kommer förklara det här lite mer senare när vi når kapitel 12. Och jag tror ni kommer uppmärksamma det själva. Men just nu, låt oss då börja med det sista kapitlet innan det stora skiftet i Johannes evangeliet. Kapitel 11, vers 1 till och med 10. En man som hette Lazarus var sjuk. Han var från Betania, den by där Maria och hennes syster Marta bodde. Det var Maria som smorde Herren med väldoftande olja och torkade hans fötter med sitt hår. Och nu var hennes bror Lazarus sjuk. Systrarna skickade då bud till Jesus och lät säga: Herre, den du har kär ligger sjuk. När Jesus hörde det sa han: den sjukdomen slutar inte med döden. Den är till Guds ära för att Guds son ska bli förhärligad genom den. Jesus älskade Marta och hennes syster och Lazarus. När Jesus nu hörde att Lazarus var sjuk stannade han ändå 2 dagar där han var. Därefter sa han till sina lärjungar: låt oss gå tillbaka till Judén. Lärjungarna sa det till honom: Rabbi, nyss försökte judarna stena dig och nu går du dit igen? Jesus svarade: har inte dagen 12 timmar? Den som vandrar om dagen snavar inte, för han ser denna världens ljus. Men den som vandrar om natten, han snavar, eftersom ljuset finns inte i honom. Så lyder Herrens ord. Så vi ser här hur dagens text börjar beskriva Lazarus som sjuk. Han är från Betania och han är broder till de 2 kända systrarna Maria och Marta. Den här Maria är då den som smorde Jesus fötter med väldoftande olja och torkade hans fötter med sitt hår. Vi ser hur de skickar ett bud till Jesus. Jag skulle argumentera att det här är menat för oss att ses som en bön. Så när vi ber till Gud, de bad till Jesus, de skickade ett bud. Och de sa: Herre, den du har kär ligger sjuk. Det här frasen, bara av det här, kan vi faktiskt få ut väldigt mycket. Så låt oss gräva i texten. För det första, lägg märke till att de nämner inte Lazarus vid namn. De sa bara: den som du har kär är sjuk. Det här visar oss att Jesus hade en väldigt tydlig och härlig kärlek till Lazarus. En kärlek som fick Lazarus att ärva titeln den älskade eller den käre av Jesus själv. Vilken härlig titel. Vilket privilegium och ära att få bli kallad den Jesus håller kär. Det må vara häftigt att bli erkänd av stora kända män idag. Jag minns för länge sedan, när min frus mödra, hon kände sig så glad, för hon skrev på Instagram till en av de här stora pastorerna, Vodibakam, och han svarade henne. Och hon kände sig så
exalterad att denna stora pastorn svarade mig, vad häftigt. Det finns en väldigt härlig känsla, syskon, att bli erkänd av någon som är mycket högre än dig, av någon som är mycket kändare än dig. Föreställ er, inte att Vodi Bakham svarar dig, utan att Vodis skapare svarar dig. Föreställ dig, inte bara att han svarar, utan att han älskar dig. Och föreställ dig att han älskar dig så mycket att du får titeln den älskade. Kära syskon, vi kanske inte får höra Jesus röst säga det till oss. Men låt mig få lova er en sak. Om ni tillhör honom, om ni är hans får, då känner han dig exakt med den här typen av intim kärlek. Han har en egen titel för dig med. För han känner dig så väl och han älskar dig så mycket. Förstår ni, syskon? Den här guden som är allsmäktig, som är ren godhet, ren kärlek, som är oändligt evig och oföränderlig. Ja, den guden som är större än alla galaxer kombinerat. Som är härligare än alla änglar kombinerat. Ja, den guden som är sin egna existens och som upprätthåller vår existens just nu. Den guden älskar just dig personligen mer än vad du kan drömma. Så syskon, njut av vår Herres kärlek. Njut av att veta att han älskar dig så intimt och så specifikt. Prisa hans namn som har älskat oss med en gränslös kärlek. Och syskon, sluta oroa er för vad som händer i omvärlden. Inse, vi har den allsmäktige guden på vår sida. Förstå att alla era sjukdomar, alla era lidanden, han är mycket väl medveten om dem. Och han har en väldigt god plan för allt som sker i era liv. Lita på honom, syskon. Hans visdom är mycket större än vår. Han vet vad som är bäst för oss. Så sätt din förtröstan på honom och vila i hans hand. Som så milt och ödmjukt håller om oss och tar hand om oss. Lär er från Lazarus att ja, Gud kan tillåta till och med sjukdom komma över de som han älskar väldigt mycket. Ja, han kan till och med låta döden nå oss, även om han älskar oss. Att Gud tillåter de han älskar dö betyder inte att han har slutat älska oss eller att han har glömt bort oss. Det betyder bara att han kommer använda till och med vår död till hans ära. En till sak som är intressant i texten, syskon, det är att Maria och Marta, de säger inte snälla hela Lazarus. De nämner bara att han är sjuk. Inser ni det? De sa ingenting förutom bara den du håller kär är sjuk. Det var det enda de sa i deras bön. Det här visar att Maria och Marta kände Jesus väl. De visste att det behövs inte att be om ett helande. Det är tillräckligt att vår Herre bara får veta att Lazarus är sjuk och han kommer vilja hela. Det är den karaktären vår Herre är. De visste om att Jesus älskar honom för mycket att inte göra någonting åt saken. De behövde inte be om ett mirakel. De behövde inte be Jesus om någonting. Det enda de behövde göra var att nämna Lazarus är sjuk. Och det är tillräckligt för de vet. Jesus skulle inte tåla att Lazarus blir sjuk utan att göra någonting. Det här är deras relation till Jesus. Det är så de känner honom. Syskon, jag önskar att vi har denna typ av relation till vår Herre. Att vi litar på honom med den här förtröstan. En tillit där vi vet det räcker bara med att nämna att vi är sjuka och han kommer att agera. Det är en tillit där vi vet att vi talar med han som älskar oss. Han som inte behöver övertygas eller bli befallen att hela oss. Det är inte så att han kommer hela oss med tvång. Att vi säger snälla, snälla gör det som om han
inte ville det på det sättet. Vår Herre kommer självmant till vår frälsning. Det här är vår Herre. Det här är Herren Jesus Kristus. Han som inte tillåter någonting ont ske utan ett gott syfte. Han som gör allt för vårt bästa. Han som inte behöver en förklaring eller övertygelse eller någonting alls över att försöka övertyga honom till att frälsa oss. Nej, syskon. Han självmant vill frälsa oss så fort han får reda på att vi är sjuka. Missförstå mig inte. Vår Gud vill och tycker om att vi ska vädja till honom. Det är inte fel att be om helande. Det är någonting vi gör dagligen och varje söndag tillsammans. Min poäng är inte att försöka få oss att tänka, aha, Gud behöver bara veta att jag mår dåligt. Jag behöver inte be om någonting mer. Det är inte min poäng. Min poäng är att jag vill öka er tillit till honom. Jag vill att ni ska förstå att när ni ber Gud om saker så är det inte att vi försöker övertyga honom om att han borde ge oss dem. Det är inte den sortens relation vi har till vår Herre. Egentligen, syskon, egentligen, han behöver inte ens era böner för att veta vad som är bäst för oss. Han vet redan allting om oss. Han behöver inte ens våra böner. Han är fullt medveten om våra behov och våra lidanden, till och med innan vi ber om dem. Och då kanske nu någon undrar, men varför ska vi då be? Han vet ju redan allt. Vad är syftet med bönen? Det finns många svar på den här frågan, men en anledning som är väldigt speciell, syskon, det är att vår Gud älskar oss så mycket att han vill inkludera oss i hans verk så att vi får samarbeta med honom och dela hans glädje i att hjälpa folk genom våra böner. Låt mig ge ett exempel. Låt oss säga att jag och Smedra vi flyttar till ett nytt hem och jag ska måla en vägg. Jag kan, om jag vill, måla väggen helt själv. Jag har inga problem med att göra det. Och jag är inte i behov av Elia alls. Men jag kan, för Elias skull, arbeta på ett sådant sätt där jag inkluderar honom, där han får hämta penseln, där han får måla lite i hörnet, där han får delta i mitt arbete av att måla väggen. Och när väggen till slut är färdigmålad, då kommer jag kunna säga till min son, bra jobbat min son, vad duktig du är. Och han kommer då få känna glädjen av att få ha arbetat med mig. Och själv få ha varit en del av att göra klart vårt hem. Och syskon, inte nog med det, han kommer på ett sätt känna min glädje av att måla klart väggen. På samma sätt, syskon, på samma sätt. Gud behöver inte våra böner för att utföra hans verk. Men han har valt att inkludera oss i hans verk genom våra böner för att sen belöna oss och glädja oss och visa oss att vi har haft en del i Herrens frälsningsverk och Guds plan för allt som sker genom våra böner. Hänger ni med, syskon? Det är inte förrän vid domedagen då vi kommer få se hur varenda bön vi har bett har haft ett inflytande och påverkan och förändrat människors liv och öden. Det är då på domedagen Gud kommer belöna oss för varenda bön vi har bett. Och vi kommer få känna av, syskon, den glädjen Gud har. För vi har fått göra hans verk och delta i hans frälsning. Vi har fått blivit inkluderade i detta. Därför, syskon, på grund av detta, försumma inte bönen. Jag har inte räknat, eller jag kan inte räkna hur många gånger folk har bett mig att be för något och jag tyvärr glömmer bort det. Jag kan tänka mig att jag inte är ensam om det här. Jag kan inte räkna hur ofta jag har försummat bönen för att jag vill scrolla lite extra på telefonen. Eller jag valde att se det extra avsnittet på TV. Och jag kan inte tänka mig att jag är ensam om det här heller. Det är en stor skam. Det är en stor förlust för oss att försumma bön och gå miste om att få vara verksam med Gud i den här världen.
Syskon, låt oss tillsammans bli ett bedjande folk. Låt oss vara en kyrka som blir kända för våra böner. Låt oss be oftare. Låt oss be längre. Låt oss vara människor som är mer i bön än debatt. Mer i bön än fruktan. Mer i bön än oro. Låt oss verkligen ta varenda möjlighet vi får att be. För att på så sätt känna och veta att vi har en del i Guds verk i den här världen. Vi utför gudomliga ting genom våra böner, syskon. Om vi nu kommer tillbaka till texten och vi ser att Jesus svarar på Maria och Martas bön. Då säger Jesus, den sjukdomen slutar inte med döden. Den är till Guds ära för att Guds son ska bli förhärligad genom den. Så vi ser här att Lazarus sjukdom, den har ett syfte. Det har ett särskilt syfte till och med. Det här påminner oss lite om den blinde mannen som föddes blind. Jesus förklarade, han föddes blind inte för att han var syndare eller för att hans föräldrar var syndare. Nej, utan för att Guds ära ska visas på honom. Och det är samma sak med Lazarus sjukdom. Vi ser alltså, med andra ord, att vår Gud använder sig av sjukdom och död för att förhärliga sig själv. Och låt oss därför på grund av detta lita på honom. Att han inte tillåter någonting ont ske oss om han inte kommer kunna frambringa någonting mycket, mycket godare ur det. Men då kanske det kommer en fråga. Hur kan Jesus säga att det inte slutar med döden när Lazarus faktiskt dog? Det låter lite motsägelsefullt. Det står att Jesus säger att den här sjukdomen inte kommer sluta med död. Men ändå så dog Lazarus. Så vad är det egentligen det här betyder? Jo, syskon. Jesus menar inte att han inte skulle dö. Han menar att den kommer inte sluta med döden. Även om Lazarus dog så är det inte slutet av Lazarus historia. Vet ni om, kära syskon? Det här är inte bara ett löfte till Lazarus. Det här är ett löfte till oss. Det här är vad Jesus säger till var och en som älskar honom. Det här är hoppet som vår Herre erbjuder oss idag. Vårt liv slutar inte efter döden. Vårt liv är till för Guds ära. För att Guds son ska bli förhärligad genom oss. Vi kommer alla att dö. Men prisat vare Jesus Kristus, vi förblir inte döda. Vi kommer att uppstå. Vi har ett liv efter döden. Vi kommer att få tillbaka våra kroppar som vi dör med. Den kroppen som begravs är den kroppen som kommer att resa upp på domedagen. Och den kroppen kommer vara en förhärligad kropp. Utan brister, utan rynkor, utan skador, utan sjukdomar, utan syndiga begär. Utan vackra, strålande, skinande genom Guds härlighet. Se fram emot detta, syskon. Dagen då vi får förhärligade kroppar tillsammans med vår Herre och får njuta av hans kärlek i all evighet. Men min vän, lägg märke till vad jag sa. Det här löftet är inte sagt till alla människor i hela världen utan något villkor. Det här löftet, även om det är sagt till varje människa, så har de ett villkor. Det har ett villkor och det krävs alltså tro för att motta det här löftet. Villkoret för att du ska uppstå på domedagen till härlighet är att du tror på Herren Jesus Kristus. Om du inte tror så har du inget hopp. Om du inte tror så kommer du inte kunna leva heligt. Om du inte tror så förnekar du livets källa. Du förnekar Guds egna uppenbarelse av sig själv. Och därför förnekar du Gud själv. Du kommer då att få uppstå på domedagen, inte till härlighet, utan till en evigdom. Du kommer få alla dina synder förtydligade och förklarade för dig. Du kommer inse och du kommer inte kunna säga någonting emot det.
Hans dom kommer vara fullkomligt rättvis. Du kommer stå där med stängd mun och inte kunna rättfärdiggöra dig själv alls. Och du kommer inte fly undan straffet för dem. Du kommer få det straffet som du har gjort dig förtjänt av. Den slutgiltiga döden. Du kommer separeras från Gud i all evighet. Utan glädje, utan hopp, utan bara med ensamhet, förtvivlan och smärta i all evighet. Min vän, det behöver dock inte sluta där. Det enda du behöver göra är att tro på det kristna budskapet. Lita på att han är den han påstår sig vara. Ta emot hans förlåtelse. Det är det enda du behöver göra. Omvänd dig från din synd och tro på honom. Och du kommer få se vilken underbar nåd och kärlek som väntar dig. Vår Herre står med famnen redo att ta emot dig. Det enda som hindrar dig från att möta honom just nu är du själv. Vänd om och tro på honom innan det är för sent. Vidare i texten. Vi ser Jesus dröja innan han går till Lazarus. Det står, när Jesus hörde att han var sjuk stannade han ändå 2 dagar där han var. Och då är en fråga, varför? Varför stannar Jesus istället för att gå direkt? Det är inte så tydligt varför, jag ska vara ärlig. Men en anledning kan vara att han dröjde för att Lazarus skulle ligga kvar död längre så att miraklet verkligen ser ut som ett mirakel. Annars skulle man kanske säga, ja men han låg bara i koma. Han var inte död egentligen. Så Jesus dröjer för att säkerställa hans död för att sen väcka upp honom från döden. Det kan vara en anledning. Men en annan tolkning, och den tolkningen jag lutar mer mot, är att Jesus går inte direkt utan dröjer för han vill pröva Maria och Martas tro. Han vill se om de fortfarande skulle tro att han älskade dem. Om de skulle fortfarande tro att han älskar Lazarus, även om han inte ger svar direkt. Han vill låta dem hamna i ett läge där han döljer sig. För att sen se, kommer de fortfarande förtrösta sig på hans kärlek. Vad det är, en sak är vi säkra på. Det var inte tid än att väcka upp Lazarus. Och därför gick han inte dit. Jesus har sin egna plan att följa. Och han kommer inte anpassa sig efter människor. Människor kommer anpassa sig efter hans plan. Kära syskon, det här lär oss enormt mycket om hur bönen fungerar för oss mellan oss och Gud. När vi ber till Gud och inte får svar direkt. Det är exakt samma anledning. Gud kan ibland tillåta oss att få känna en avsaknad av honom. Det är nästan som att han med flit döljer sig från oss. Inte för att han inte tycker om oss. Utan för att testa oss. För att pröva oss och se. Kommer vi lita på honom även om vi inte får ett svar direkt? Kommer vi fortfarande lita på hans kärlek även om våra böner inte blir besvarade direkt? Kommer vi fortfarande älska honom även om våra böner kanske aldrig blir besvarade? Är vår kärlek baserad på vad Gud kan göra? Eller är den baserad på honom själv? Det här är ibland Guds frågor till oss. När han inte besvarar våra böner. Han prövar vår tro och han vill se. Kommer ni minska er hängivenhet? Kommer ni minska er tro på min kärlek? Kommer ni minska ert fokus på mig? Det kan finnas många andra anledningar varför Gud inte besvarar bön direkt. Det kan vara ibland att han inte vill besvara. Eftersom att han vet att de sakerna vi ber om är faktiskt inte bra för oss. Han är inte en förälder som ger en sten till sina hungriga barn. Han kommer inte ge oss det vi tror vi behöver. Han kommer ge oss det vi faktiskt behöver. Även om vi inte alltid förstår varför. Vad det än må vara, syskon. Poängen är precis som texten.
Gud besvarar våra böner enligt hans vilja och hans plan. Han kommer inte ändra sin plan för oss. Han kommer ändra oss så att vi följer hans plan. Och låt oss därför be så som han har lärt oss. Må din vilja ske. Vidare i texten, syskon. Vi ser Jesus efter att han har väntat att han ska gå tillbaka till Judén. Förlåt. Efter att han har väntat så säger han, låt oss gå nu tillbaka till Judén. Och lärjungarna chockas över det här. För de sa, judarna kommer ju stena dig. De ville precis nyss stena dig. Hur vågar du gå tillbaka? Jesus svarar då det här mystiska svaret. Som är faktiskt ganska svårt att tolka. Där han säger, har inte dagen 12 timmar? Den som vandrar om dagen snavar inte. För han ser denna världens ljus. Men den som vandrar om natten, han snavar eftersom ljuset inte finns i honom. Det här kan förstås på många olika sätt. En andlig tolkning är att se det här som att Jesus är världens ljus. Den personen som ser världens ljus, han kommer inte att snava. Han kommer alltså inte att vackla, utan han kommer att vandra på dagen när det är ljust. Med andra ord, om vi ser Kristus, om vi lever i hans ljus, då kommer vi inte vackla och har därför inget att oroa oss för. Vi som lever i Herrens ljus behöver inte vara rädda. Vår Herre kommer att ta hand om oss och bevara oss in till slutet. Vi lever inte i mörker. Vi går på mitt ljusa dagen av vår Herres visdom. Men den som vandrar om natten, den som inte har ljuset i sig, med andra ord, den som inte har Kristus, han kommer att vackla och han kommer att falla. Och min vän, om du just nu inte har tagit emot Kristus utan lever i förnekelse av honom, då går du just nu i mörkret. Och ditt öde är ingenting annat än att du kommer att snava. Du har därför all anledning att vara rädd. Du har all anledning att vara orolig. För du har ingenting som kommer skydda dig mot den kommande domen. Du har ingenting som kommer kunna rättfärdiggöra dig på domedagen. Det finns ingenting för dig som kommer att ta bort din skuld om du förnekar Kristus. Du kommer inte bestå domedagen. Du kommer att dömas till den eviga elden. Du kommer att dö en evig död utan Kristus. Därför, sluta upp med att förtrösta dig på dig själv. Tro inte att du kan göra något med din egna kraft. Vår Herre Jesus är Guds Messias. Han är Guds enfödde son. Och han kom och gav sitt liv för mig och dig. Så att vi kan få ett evigt liv tillsammans genom honom. Tro på honom och du kommer bli täckt av hans blod. Tro på honom och det är bara då du kan leva utan fruktan eller oro. För då har du hans garanti på domedagen att du kommer bli rättfärdig. Det här är den andliga tolkningen av versen. Men om man ska vara lite mer bokstavlig. Jag ser att Jesus svarar lärjungarna här när de säger, de kommer ju döda dig, hur vågar du gå dit? Jag ser att Jesus svar här är på ett sätt att förklara till dem, jag kommer inte dö förrän jag har fullbordat min mission. Så ni behöver inte vara oroliga. Låt mig förklara vad jag menar. Jesus nämner först, dagen har 12 timmar. För oss, dagen har ju mer än 12 timmar. Det här är hur judarna räknade deras dagar. Jag tror det här är de 12 timmarna var de 12 timmarna som det var ljust för dem. Så det här är hur judarna delar upp deras dagar. Det här är de timmarna som du faktiskt arbetade. Jag vet att just nu för oss så det finns till och med nattjobb och nattskift. Så för oss, vi känner inte av behovet av solen för att arbeta. Men i deras tid, syskon, de kunde inte göra någonting om inte solen var uppe. De var tvungna att bara sitta och inte arbeta om solen inte kom upp. För de behövde ljuset för att se vad de ska göra. De behövde ljuset för att kunna resa. De kunde inte göra någonting under natttid. Under natten, syskon, då var det dags att sova.
Man arbetar inte på nattid. Det är poängen här. Så Jesus menar, enligt mig då, att när man arbetar under dagen, under dess 12 timmar, då kommer man inte snava. Varför? För det är ljust. Då ser du. Tanken är då att Jesus menar till dem, jag kommer inte att dö förrän det är min tid. Jag kommer inte att snava, för jag arbetar under dessa 12 timmar, inte bokstavliga timmar nu, utan han pratar om sin mission i den här världen. Och den 12:e timman har inte kommit än. De har inte nått slutet än, och därför vet han, jag kan arbeta utan att vara orolig. Natten har inte kommit än, men när natten kommer, då kommer jag dö. Det är egentligen det Jesus menar. Han förespråkar igen sin korsfästelse. Det här kan visa oss hur väl medveten Jesus är om Guds plan och historiens gång. Han är fullt medveten att han inte kommer dö om han går till Judén. Varför? För det är inte den 12:e timman än. Han arbetar just nu. Och så länge som det är ljust så kommer han fortsätta arbeta tills tiden tar slut. Och det här kan då lära oss, syskon, hur vi ska arbeta för Gud med full trygghet. Lyssna, syskon. En sak jag vill att ni alla ska vara säkra på. Våra dagar är räknade. Vår dag då vi dör är redan bestämd. Det finns en dag du kommer att dö. Och den dagen är redan bestämd av Gud när det väl kommer vara. Med andra ord, vi alla har fått våra 12 timmar att arbeta. Ni har den tiden att arbeta. Låt oss därför arbeta utan rädsla, syskon. Om vi verkligen lever efter Guds plan för oss, vi har då ingenting att frukta. Om vi lever genom farorna som kommer mot oss, då betyder det att Gud har mer saker för oss att arbeta med. Om vi dör av farorna som kommer emot oss, då betyder det att vi är klara med vår mission. Med andra ord, vare sig vi lever eller dör, så spelar inte farorna någon roll. Det enda vi behöver bry oss om är att leva för Herren. Hänger ni med min poäng här, syskon? Min idé är, du behöver inte oroa dig när du ska dö. Gud har redan bestämt den dagen, det är inte upp till dig att veta. Det enda du har skyldighet att göra, arbeta. Arbeta dessa 12 timmar han har gett dig. Du vet inte när den sista timman kommer. Du vill bara arbeta dessa timmar. Och om det kommer en fara som skrämmer dig, fortsätt arbeta. Om du dör, då var det bestämt av Gud att du skulle dö den dagen. Om du lever, så visar det sig att Gud vill fortsätta, att du ska fortsätta ditt arbete. Det finns inget svårare än så, syskon. Det är inte mycket svårare än så. Syskon, det råder just nu många tankar om krig i Sverige. Nyheterna försöker konstant pressa den här verkligheten mot oss just nu. Och det är sant. Det kan verkligen ske när som helst. Vi kan kanske till och med imorgon få höra att ett krig har påbörjats i Sverige. Men låt inte det här sätta en rädsla i er så ni börjar frukta och leva ert liv i fruktan. Kära syskon, vi har fått våra 12 timmar av vår Herre. Låt oss arbeta med dem väl. Låt inte rädsla för något krig komma och stoppa ert arbete för Gud. Lev heligt. Fokusera på att sprida Guds rike. Fokusera på att ära Kristus i allt ni gör. Även om det kommer krig. Föd upp barnen. Uppfostra dem att bli kristna. Evangelisera för era nära och kära. Försumma inte kyrkan med dess sakrament. Prioritera vår Herre för era egna liv. Ja, även om vi håller på att bombarderas och är i krig. Låt oss aldrig försumma detta, syskon. Om vi dör när kriget kommer, då är det viktigaste för oss att veta att vi vill kunna möta vår Herre ansikte mot ansikte och få höra de här orden. Bra jobbat, min trogne tjänare. Och om vi överlever kriget, då vet vi,
Gud har tydligen någonting mer för oss att utarbeta i den här världen. Han har fortfarande en mission för oss att kämpa för. Så fortsätt kämpa. Vad som än händer. Poängen är, låt aldrig fruktan för något krig hindra er tillbedjan. Eller hindra er helighet. Eller hindra ert fokus att sprida Guds rike. Låt Kristi mission vara stämplad på era ögon. Och det här är Kristi missionsbefallning. Syskon, lyssna. Gå ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns, Sonens och den heliga Andes namn. Och lär dem att hålla allt som Jesus har befallt oss. För vår Herre Jesus Kristus är med oss alla dagar till tidens slut. Amen.